det också så att vissa av er börjar väldigt tidigt på morgnarna? Hur dags? Ge mig, jag vill höra auktion. Har vi någon som börjar 7? Ja, har vi någon som börjar 6:30? Har vi någon som börjar... Vad fan blir det innan? Klockan 6? Börjar ni 6? När ni tänker på 6 nu? Det är inte... Nej. 5:45. 5:45. Vad gör ni? Vad jobbar ni med? Vad jobbar ni med? Samma sak? Men Okay, it's all coming to me now, ja? Hur länge har ni känt varandra? 4 veckor? De ser så glada ut. Det är ingen annan som ser så glad ut som Patrik. Det tindrar i ögonen. 10 år? Ja, okej. Ja. Men hur länge har ni varit öppna med det? Men vad jobbar ni med? Flygledare. Båda två? Fan vad farligt. Ett par, det vill man, varför vill man inte ha ett par som sitter på flygledartornet? Nej, den kom faktiskt före. Nej, jag sa att den inte kom där, men... Och flyger bara, kan ni reda ut det här för att vi behöver landa snart? Hon är chef. Och vad kan du säga till honom att göra då bara? Du slickar min sko medan jag fixar lite. Det är lite så. Jag får en känsla av att det är så. Underbart. Flygledare. Ja, underbart. Förlåt, var var vi? Men då börjar ni 5:15. Är det för att planen, det är bra om ni är där när de kommer? Jag kan se logiken. Fan vad tråkigt om ni försover er. De håller på och kretsar över Köpenhamn. De har inte kommit än. Så jävla störigt.